Ja, men Esma, du har ju arbetat på Croisett i 6 månader. Mm. Och är det något som man kan läsa till om man vill arbeta hos er och något som ni värdesätter inom just ert affärsben, uthyrning? Mm. Oftast i utbildningarna så saknas det praktik. Och vi tycker att det hade varit bra att man praktiserar innan. Och vi på Croisett, vi brukar ha praktikplatser åt studenter så att de kan se hur vi jobbar och komma in i vårt arbetssätt. Mm. Med den erfarenheten som du har i din yrkesroll idag, några tips som du kan ge till studenter som har siktet inställt mot att arbeta med uthyrning? Ja, det handlar om att vara lite kreativ och komma på olika idéer för att lösa problem. Det är huvudgrejen med vårt arbete. Mm. Och det är viktigt att man är service-minded och har den sociala kompetensen. Mm. Tycker du man bör ta lite extra jobb inom serviceyrket under studietiden? Ja, det kan vara en fördel att man har jobbat med service innan. Mm. Absolut. Vad är en lokalförmedlare som din titel är? Ja, vi är ju mellanhand mellan fastighetsägarna och intressenterna som söker lokaler. Så vår arbetsuppgift är att lösa problem och hitta objekt som skulle passa företag. Och vi försöker på alla sätt och vis hitta olika möjligheter både för fastighetsägarna och företagen. Mm. Och krävs det någonting för att arbeta som lokalförmedlare? Förutom då, utbildning kan ju vara bra. Någonting annat? Som vi nämnde innan så praktik hade varit bra. Att man har lite erfarenhet sedan innan. Social kompetens är jätteviktig. Och det är ganska många bollar uppe i luften samtidigt. Så det gäller att ha disciplin och kunna klara av och reda ut sådana situationer också. Mm. Och för vem tycker du det här yrket passar? Det ska vara en social människa och en kreativ människa också som ska försöka lösa situationer. Mm. Hur ser en klassisk arbetsdag ut? Vi har nog ingen klassisk arbetsdag. Ena dagen är inte den andra lik överhuvudtaget. Och det är det som är så kul med vårt jobb. Mm. Att vi får nya erfarenheter och kunskaper varje dag. Mm. Oftast är vi ute på visningar och fotograferar och träffar företag och fastighetsägare. Mm. Om du skulle beskriva arbetsprocess då istället, hur ser en sån ut? Om man börjar från första steg där, är det att någon ringer in till er? Och... Ja, oftast så kontaktar vi företag. Mm. Vi får först och främst olika objekt av fastighetsägare. Och sen så kollar vi på objekten och försöker reda ut på vad som skulle passa i fastigheten och området och försöka kontakta de företagen som vi tror på. Vad tycker du man kan förvänta sig som ny inom uthyrning hos er? Det är högt tempo. Många bollar upp i luften. Man får träffa många olika företag och fastighetsägare. Men det är kul. Vi är ett bra team och det är roligt att arbeta tillsammans. Mm. Har ni några förväntningar på nya som ni anställer som kommer direkt från skolan? Kunskapsmässigt, eller är det snarare att man ska ha ett driv? Ja, driv tror vi mycket på och att man ska vara socialt kompetent och klara ut den stressen som den ibland man får med jobbet. Mm. Sista frågan, de vanligaste misstagen nya gör och hur bör man göra för att minimera misstagen? Var det något som du upplevde under din första tid som du nu med facit i hand skulle gjort annorlunda? Man får nog tro på sig själv lite mer. Jag tror man löser det ganska mycket med att vara trevlig och försöka hitta lösningar. Lösningsorienterad helt enkelt. Jag tror det är det bästa, men man ska nog tro på sig själv lite mer. Och här har vi ju en fastighet här som ett bolag äger och vi ska in här nu då och träffa det fastighetsägande bolaget. Precis, det är ofta så det fungerar. Ja. Att vi möter upp först med kunden som är intresserad av att titta på lokalen. Och sen möter vi upp fastighetsägaren på plats. Och i detta fallet så är det Anna Hurtig som är fastighetschef på Svenska Hus. Just det. Ja, men då går vi in. Det gör vi. Så här har vi Anna. Oh, hej Anna. Välkommen hit. Jonathan heter jag. Anna. Hallå. Goddag, goddag. Hej. Välkommen hit.
Här har vi ett traditionellt kontorshus som vi tar ett helhetsgrepp om här och jobbar med det. Så att detta föreställer cirka 91 och nu tar vi nya tag. Så vi ska bygga om, man kan säga, insidan, det här atriumet och även våra kontorsytor. Ytan är på cirka strax under 400 kvadrat. Så och det är en vanlig fråga som många frågar, misstänker jag. Ja. Hur stor är lokalen? Ja, men precis. Och utifrån, för där finns ju lite ramar hur många man får vara per yta, så att säga. Ja, så sen att, så prissätter man ju ofta en lokal efter, alltså man tar ju pris per kvadratmeter. Precis. Det är en betydande fråga. Precis, och då pratar man ju oftast då, det finns bashyra, eller kallhyra och sen då tillägg som är då värmedriftskostnader och även fastighetsskatt. Just. Så det kan man bara ha med sig när man sitter och räknar att det är en bashyra, kallhyra och sen tillägg i form av driftskostnader och sen då fastighetsskatt. Nu är det inte alla lokaler som är så fina, misstänker jag, som ni visar. Får man hela tiden då trycka på att så här kan det bli? Brukar ni visa den här lokalen som ni har för folk som vill titta på något annat i huset för att just illustrera? Precis, det är ju få liten känsla. Alla kan ju inte få se den här bilden framför sig. Nej. Hur ett konferensrum kan se ut, hur man kan jobba med både textil och olika typer av material. Och hur man kan sitta också, för det har ju med allt ifrån skrivbordsstorlekar till hur många man vill vara om man sitter i olika avdelningar och så. Så att jag försöker alltid, jag tycker det är bra när man har en sån här typ av lokal, för då kan man också sen sätta sig ner och börja skissa med hjälp av en arkitekt då, hur man ska lösa just ert företagsbehov. Det är också just för en kund att få en bild på hur lokalen ska kunna se ut bara på en ritning ovanifrån. Ja. Det är jättesvårt, därför så är det perfekt att kunna ha en sån här referens att visa också. Bara för att förtydliga, Anna, du är ju, jobbar ju med uthyrning på Svenska Hus. Yes. Peter är ju lokalförmedlare. Träffas ni alltid på första visningen så här, eller är det... Är det i slutskedet som ni träffas? Alltså vi som konsulter försöker alltid anpassa våra tjänster efter våra uppdragsgivare, hur de vill att vi ska agera. Vissa vill att vi håller i visningarna alltid själva, medan andra vill vara med för att få en tidig connection med kunden. Och sen liksom, det är alltid bra med fyra ögon istället för bara två. Just det. Och då liksom tillsammans kunna utforma en plan för kunden. Jag har... fått svar på alla frågor. Härligt att höra. Tack. Stort tack. Tack så mycket. Jag följer dig ut. Ja. Peter, jag hade ju en intervju med din kollega Nesme förut. Och vi har nu haft en visning. Jag tror fortfarande att det är vissa studenter som är lite osäkra på skillnaden mellan att vara då uthyrare på ett fastighetsägande bolag och jobba som lokalförmedlare på en fastighetskonsult. Kan inte du kort berätta lite, vad är skillnaden? Ja, precis. Skillnaden skulle jag säga att möjligheterna till fler affärer är större som konsult än det som uthyrar på ett fastighetsbolag. Därför att där har du egentligen möjligheterna som finns är de lokalerna eller de fastigheterna som bolaget äger. Medan vi har ju uppdragsgivare, jag tror vi annonserar över 300 lokaler totalt i bolaget. Så vi har ju 300 affärsmöjligheter och mer utöver de som vi annonserar. Just det, för ni äger inga fastigheter. Nej, det gör vi inte. Nej, men vad bra. Då vet vi det. Ja. Tack. Tack så mycket.